Hej och välkomna till video. Idag har jag en nick här. Första utmaningen är att vi ska leta efter en nyckel, sen låsa upp ett hänglås, sen ta oss ut från det här rummet. Och det kommer vi göra varsin gång. Så vi kör stensax på vem som ska börja göra det. Sen tar vi tid till vem som får bäst tid, och den som får bäst tid vinner. Och sen andra gången ska vi äta tre piggelin, får vi se vem som äter snabbast. Och så nu kör vi igång med första utmaningen. Let's go! Let's go! Då är det nog inte det här. Ser vi lådan här? Du kan komma in. Nej, du behöver inte öppna någonting. Behöver jag inte öppna någonting heller? Nej. Inga lådor eller så? Nej, du behöver inte öppna och röra någonting. Nyckeln syns ändå. Fan då, Jumpe. Inget där. Inget där. Jag vill kolla det hela rummet. Vad är hundpissar eller? Vad fan är det? Jag tittar på dem. Ja, men gå inte där då. Nu letar du nyckel. Är nyckeln inte där? Nej. Det kändes blött här, men jag vet inte. Oj, du bränner dig nästan. Oj, jösses, du bränner ihjäl dig. Akta. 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 Akta dig! Handen eller vad då? Nu har du snart ingen hand kvar där. Här! Nej. Nej, det var någon annan nyckel. Ja. Jo, vi plockar upp här. Är det en hinna där? Nu blir det lite. Ja, leta. Titta. Titta noga. Med. Här! Här! Här är nyckeln till den ner. Mm. Det är den, va? Ja, öppna låset. Ja, nu är den här nyckeln. Nu får jag skynda mig fort som fan. Öppna låset, sen är det nyckeln. Och se vad tiden hamnar på. Let's go, let's go! Let's go. Sju minuter. Ja, fan, det är inte bra. Fuck. Fan! Svär inte. Fan! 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 Det var en nyckel alltså. Ja. Så du kan gå in och stänga dörren. Då syns ju när du har hittat nyckeln. Mm. Och här i hörnet där jag är det absolut inte. Hej, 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 inte lyfta på något. Nej, det behövs inte. Snart bränns den i näsan. Ja. Mm. Sju minuter, nästan. Grattis! Grattis!
Du hade över 7 minuter. Vad hade han? 7. Så där, nu ska vi äta 3 pyggelin. Ska vi se vem som äter dem snabbast. Jag säger klara! Färdiga! Gå! Ja! Hur är det då? Bra bara. Nej, inte nå. Hej då. Okej, Niklas upp sina 2 glass, sen går vi till gren 3. Hej så länge.